For those who fancy coloring books, and lots of people do, here's a new one for you. A most unusual coloring book, the kind you never see. Crayons ready, very well, begin to color me. Sätt en rubrik på mig. En rubrik på dig? Mm. Varsågod, du är rubriksättare. Du byter roller. En rubrik på dig? Ja. Och jösses, den frågan hade jag inte riktigt räknat med på förstås. Ja, sätt en rubrik på mig. En rubrik på dig är nyfiken. En rubrik på dig då? Försiktig. Okay. I vissa sammanhang. Lotta, hej. Agneta, hej. Hej, hej. Sjunga, det har jag gjort. Och jag kände väl okej. Jag är kanske inte för gammal, utan jag kanske kan göra en platta till. Men sen var det också det håll, finns rösten kvar? Det vet man ju inte. Så att det tog lite tid faktiskt innan jag hade sjungit upp med, om vi säger så. Mm. Men kan man inte testa det hemma? Eller har du, det kan man göra, men det är inte samma sak som om man står i studion där framför micken. Så då händer det grejer, och då, det är där man verkligen märker om den håller. Mm. Så. Men det är inte så att jag har underhållit rösten under de här 17 åren och sjungit varje dag och övat skal och så, utan den har legat i träda. Så. Det har den verkligen gjort. Den har fått vila. När den här småländska 17-18-åringen kommer till Stockholm med pappa. Ja, det var spännande. Ja. Det var fantastiskt. Alltså, vem var du då? Då var jag en ung, oerfaren, väldigt naiv tjej som strålar av lycka, som skulle få åka upp och göra grammofonplatta i Stockholm för Lill Gerhard och för grammofonbolaget Cupol, som det hette då. Mm. Och min pappa följde med mig och vi åkte tåg upp. Och det var jättespännande, jag bodde hos en faster då. Och sen skulle vi spela in, ha första inspelningsdagen där på Philips-studion. Mm. Och det var mina egna låtar och stråkarna satt och spelade. Ja, gud, det är min låt alltså. Wow, jag fick verkligen så. Det var en turnébuss. Vi turnerade faktiskt ihop, både de och jag och Björn Ulvaeus. Och jag har ju varit ute väldigt mycket i svenska folkparker och sådant före ABBA-tiden då, och åkt runt från norr till söder och så. När du blev vokalissa med det här första bandet i Jönköping, ja. Vad heter de? Bernt Engerts. Var det så att de redan hade en vokalissa som hette Agneta innan dig? Ja, precis. Affischerna var klara? Ja, så lämpligt var det. Jag vet inte hur det gick till, men hon kunde inte fortsätta i alla fall i orkestern. Och då hade de tryckt upp affischer och så hade de skrivit med Agneta. Och så slutade hon. Och så att de sökte faktiskt efter någon som hette Agneta då. Och det var ju väldigt lämpligt. Vad var drömmarna? Drömmen var att få bli den här sångerskan som jag ville bli. Och jag hade ju förebilder då, alltså Connie Francis, Petula Clark, Sandy Shaw, Sylvie Vartan, Rita Pavone. Jag skulle kunna rabbla upp hur många som helst. Det var nästan det enda jag gjorde, så det var att spela grammofon och sitta och mima till de här låtarna. Men vad låg i den där drömmen liksom, att bli känd? Vad var det? Jag tänkte så mycket på att jag skulle bli känd då, eller att det var det som hägrade. Det var liksom, det viktigaste det var att jag skulle få in i en studio och sjunga mina egna låtar. Alltså, jag är ju inte blond, så jag var ju självklart inte, jag föreställde ju inte Agneta på klassens timma. Nej, du fick vara Frida, förstår jag. Ja, eller Björn, för jag tyckte det var så ballt att ha en gitarr, så vi var ihop på den tiden. Okej. Ja. Men om du hade fått välja då, vem hade du velat ha i ABBA? Jaha. Du får välja kanske Frida. Varför då? Jo, därför hon var mer, jag tycker hon var roligare att se på scenen. Och röstmässigt tror jag det var lika, kan man säga så. Det var lika viktiga så
båda två. För att rösterna kompletterar varandra så otroligt bra. Men utseendemässigt eller så, man ska säga att röra sig på scenen och sådär, det tyckte jag Frida var jättehäftig. Mycket, mycket bättre. Mycket, mycket lössläppt än vad jag var. Så då hade jag nog velat vara Frida där. Och det var ju din stjärt som blev vald till världens snyggaste. Det var inte hennes. Ja, då kanske jag bidrog med någonting. Though we gotta say goodbye for the summer, darling, I promise you this, I'll send you all my love every day in a letter sealed with a kiss. Guess it's gonna be a cold, lonely summer, but I'll fill the emptiness. I'll send you all my dreams every day in a letter. Förklara för mig som aldrig har gjort en världsturné. Vad är en världsturné? Vad betyder det? Så det är en otrolig apparat att ge sig ut på en världsturné. Det är det. På gott och ont. Det är kul också, va? Men det är inget jag skulle göra idag. Och den hysterin som vi upplevde i Australien då, den var ju på gränsen alltså till att vara otäck. Jag var så rädd många gånger när vi åkte bilarna fram till och från scenen att det var någon som skulle bli klämd eller överkörd. För det stod ju folk alltså dunka på bilen och det var ju vakter överallt alltså så. Det var lite nog, det var otäck känsla. Det var det. Hade du en period där det var helt tyst? Oh ja, en lång period efter vi slutade med ABBA. Då orkade jag inte lyssna på musik. Jag orkade inte lyssna på ABBA och inte på någonting annat heller. Och jag har ofta väldigt, väldigt tyst runt omkring mig. Jag klarar inte av för mycket ljud helt enkelt. Till exempel att det kommer ett flygplan eller att någon maskin är på hemma eller... att det är ljud som korsar varandra så här, det gör mig stressad. Men jag kan ha starka ljud i lurarna till exempel när jag ska sjunga. Och jag kan lyssna, när jag lyssnar på musik vill jag ofta ha lite starkt sådär. Så det bekommer mig inte. Men olika ljud kan stressa mig alltså på samma gång. Hur lång var den där tysta perioden då? Den var rätt lång. Den var kanske 5-6 år eller kanske upp på 10 år nästan. Inte det att det var jättetyst hela tiden hemma, utan det var bara, jag ville inte sätta på någon ABBA-platta. Jag orkade inte höra det, för att det hade varit så mycket. Och det satt i ryggraden hela tiden, och det är fortfarande än idag så kan jag känna att jag det går nog inte en dag utan att jag tänker på ABBA, eller att jag drömmer om ABBA. Jag drömmer om den ena personen, om Frida, eller Björn, eller Benny, eller... Men själv i olika sammanhang så här, så att det finns med mig hela tiden och det har betytt otroligt mycket. Ja, därför att jag har ju gett ut så mycket eget förut, så att jag har ju alltid stått för originalmaterial. För det mesta då. Eget eller i ABBA var ju också originalmaterial, inte från mig dock. Men... Jo, en gång? Ja, en låt har jag skrivit till. Dissolution, Dissolution, ja. Och nu när jag ville göra en platta efter så många år så kände jag, grejen är att jag har ju gjort den nu för att jag själv ville sjunga mer. Att jag kände att jag kan inte lämna det där bakom allt, jag måste sjunga mer. Vad som var svårt, det var att plocka ut 13-14 låtar som liksom är de som ligger allra djupast, eller vad man ska säga. Mm. För det finns precis hur mycket som helst. Och så dök det upp en favorit till då? ABBA-producenten Tretow. Ja, först var det jag ensam och sen så kände jag det att jag ville väldigt gärna jobba med Micke B. Tretow då, för att vi är så vana vid att alltid jobba tillsammans. Och han var en sån där riktig, eller en sån där riktig stöttepelare och vet precis om jag fastnar någonstans i sången, så där, vilket man gör ibland. Så vet han, ja men ta inte så allvarligt på det, försök att, han vet precis hur jag ska komma ur den där knipan. Så vi jobbade då ett tag på det och sen tyvärr så var Micke dålig. Men han är absolut på bättringsvägen så att det går åt rätt håll. Så det känns jättebra. Men det kändes jobbigt att han inte kunde vara med fortsättningsvis på plattan då. Men sen så kom Anders Neglin och Dan Strömqvist med i bilden och jag tycker det har gått otroligt bra med dem. Känns som man har känt varann länge, länge så.
Och vi har verkligen kompletterat varann. Och just det här producerandet också tycker jag är så himla intressant. Och vi har kompletterat varann för att jag är ingen teknisk producent. Jag kan inte så mycket med knapparna och så här, utan jag har mer en bild i huvudet och jag vet precis hur jag vill att det ska låta. Och om det finns vissa grejer så där i låtarna som jag vill att, oh nej, så jag skulle ha den där slingan där istället, eller den ska vävas ihop med den låten, eller där slutar den så, då ska det börja samtidigt. Så jag har mycket sådana idéer i mitt huvud då. Och har varit med då, vi har varit tillsammans under hela inspelningsperioden då med musiker och kör och stråkar och allt. Every time that you... Du tackar Demis Rossos. Vi är inte så många som begriper hans storhet faktiskt, tycker jag. Nej, jag hörde hans röst. Jag var på stan, så hörde jag musiken komma utifrån en affär så här. Det var den här goodbye my love, goodbye eller någonting. Eller om det var någon annan utav låtarna. Jag tänkte, vad är det här för kanonröst? Så jag stod verkligen och lyssnade. Och så, det var ju Demis Rossos. Fantastiskt alltså. Och jag älskar den sortens låtar också. The past, the present and the future är en intressant sång på skivan. Vad sorglig den är, hörru. Ja, det är den. Det är verkligen sorglig text. Men det, alltså, jag har en viss tendens att fastna för sådana här lite sorgliga låtar. Det har jag alltid haft faktiskt. Och varför det är så, det vet jag faktiskt inte. Men det är väl att det är sån dramatik i det. Så att... Nu gör ju du den då. Shangri-La gjorde du den en gång i tiden. En tjejgrupp, ja. Det är en sån här låt som jag hade glömt bort. Men när jag började leta i alla de här lådorna och alla... Ja, i den här typen av låtar så hittar den här plötsligt. Vilka lådor är det? Var är de någonstans? Ja, hemma hos mig. Jag åkte till någon skivaffär där de hade så mycket olika precis från just den här tiden. Och jag bara rotade där och tog med mig en hel hög därifrån. Och så var det någon tjejgrupp, någon CD så här med en massa olika tjejgrupper. Och så kom den där låten där mitt bland alla andra som jag kom ihåg så där. Så kände mig, den här låten, den satt så långt in i mig verkligen. Och den kände jag, den där ska med. Och så tyckte jag att det var lite originellt att man pratar sig igenom låten då, istället för att sjunga. Sjunger den typen av låtar, måste man ändå inte veta vad man sjunger om för att det ska bli trovärdigt? Oh, men det gör, men när man sjunger så är det ju väldigt viktigt med texterna och att man lever sig in i vad är det man vill berätta i den här sången. Och jag har väldigt lätt, tror jag, för att tolka just de tragiska låtarna, den olyckliga kärleken. Så. Som andra ord så har du varit ledsen? Ja, absolut. Jag har varit mycket ledsen många gånger. Fast jag är inte jämnt. Maybe someday I hold somebody's hand. Maybe somewhere someone will understand. You know, I used to sing a tisket, a tasket, a green and yellow basket. I'm all packed up and I'm on my way and I'm gonna fall in love. But at the moment it doesn't look good. At the moment it will never happen again. I don't think it will ever happen again. Kan du noter?
Ja, oh ja, jag kan spela not efter noter, men jag skriver inte noter själv. Mm. Så hur skriver du låtar då när du skriver egen musik? På ett väldigt speciellt sätt. Jättekonstigt, det är knappt så jag kan förklara det. Jag skriver orden så här, på något, ibland på ett konstigt språk kanske också, men oftast på engelska faktiskt. Så då skriver jag texten så här, och så skriver jag tonerna över, och så skriver jag ackorden på sidan. Så har jag alltid gjort alltså. Ja. Och det är nog säkert bara jag som vet hur det ska vara. Det tror jag. Och så är det så här, när man skriver låtar ibland också, så kan man komma på, och texter också. Man kan komma på när man ska gå och lägga sig liksom, och komma på någonting i sömnen så där att det var en bra slinga. Och så orkar man knappt gå upp och skriva det. Men det är ofta då det kommer. Jag tror att det kommer väldigt ofta när man, sådana här figurer man slappnar av också. Mm. Vad som var så fantastiskt, det var att jag började så tidigt med att känna att jag själv kunde skriva. Alltså, och då, jag var bara 5-6 år när jag kom på det, så att det var ju väldigt tidigt då. Jag kände ju tangenten, jag kände att där fanns den tonen och där fanns den tonen. Så att väldigt tidigt så kände jag, men gud, jag kan ju göra en egen låt. Mm. Så jag började skriva låtar, och då var den första var Två små troll eller någon annan. Hur gick den då? Två små troll träffades en dag. Två små troll lekte med varann. Kom, sa den ena, kom, sa den andra. Kom, ska vi leka med varann. Du ser, alltså, var det. Men det var ingen märkvärd. Kolla, nu kryper den snart. Den kommer nu, du ser bara. Ja, den funkar, den låten. Två små änder. Ja, precis. See what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. Vad är skillnaden på den Agneta som var med i ABBA och den Agneta som sitter här nu? Oj. Hur har du förändrats? Jag tror att jag är nog ungefär samma människa, men jag är mycket mer harmonisk idag. Under ABBA-perioden var det var ju ett virvar allting. Det var ju mer eller mindre kaos liksom, att kunna klara av det där, ett sånt arbete, och sen ha barnen hemma och en massa andra vardagsgrejer som ska funka. Och när vi jobbade som mest med ABBA så var våra barn så små. Och både mamma och pappa åkte bort så mycket. Och jag hade ständigt dåligt samvete. Så att, och dessutom var de skilsmässobarn också. Så att de var ju väldigt utsatta. Och för väldigt många människor blir det så, tror jag. Att karriär och att föda barn kommer tyvärr ofta samtidigt. Alltså mellan 20-30 år någonting. Lite olyckligt på ett sätt, va. Men samtidigt, man får göra det bästa som går utav det. Och det går ju att ta hjälp av omgivningen också. Om det nu är så att man måste passa på. Så jag var ju tvungen att passa på, för att det var ju min grej. Jag kände ju att det är det här som jag vill göra. Mm. Vad är en bra mamma? Har du varit en bra mamma? Jag har försökt att vara en bra mamma. Jag tror att jag har varit det. Naturligtvis inte felfri. Det har jag inte varit. Men jag tror att jag har... Jag hoppas att jag har uppfostrat mina barn till att de här grundläggande grejerna sitter liksom. Vilka är det? De grundläggande, vilka är det? Ja, att de kan känna sig trygga, och att de ska kunna njuta av livet, och att våga saker och sådär. Jag vill inte smitta av mig med mina grejer på dem. Ja. Så, utan de ska leva och de ska känna att de mår bra. Are the eyes that watched him as he walked away.
Jag får inte uppfattningen om att du skulle vara en feg person. Nej, men det är jag nog inte. Jag gillar ju utmaningar alltså. Ja, fast det är skillnad på att vara feg och rädd kanske. Ja, det tror jag att det är. Man kan ha för mycket respekt, alltså, som jag har då till exempel med min flygrädsla. Det är, jag är så fascinerad av dessa plan som tar sig upp i luften med allt, man vet vad allt väger, va? Hur funkar det med alla små skruvar och sånt som... Jag är jätterädd att det ska hända olyckor. Jag mår dåligt när min familj flyger också liksom och sådär, va? Jag är rädd för det på något sätt. Även om jag vet att det är säkert. Så funkar jag. Nu ska vi sitter en gammal film där du ute och tågar med några snygga killar i flyguniform och så sjunger ni upp, upp, upp. Ja, just det. Och hoppar in i något sån där drakenplan. Är inte det ironiskt då? Ja, men då var jag inte så rädd. Nej, alltså. Där är den blå, blå, blå. Evigt och alltid jag kom, låt oss gå. Om du tittar på ditt liv, när tycker du att du gjorde någonting där du kände att nej, jäklar är det, nu var jag riktigt modig? Jag är ju ingen sån där modig typ som hoppar fallskärm eller så. Det är jag ju inte. Jag önskar ju att jag var en sån där tuff person som kunde säga, men jag har börjat djuphavsdyka eller någonting sånt där. Men nu, jag är ju inte det. Jag är inte så där äventyrlig så utav mig på det sättet. Utan det är väl modigt att inte vara rädd för att visa känslor och för att våga uttrycka det då. För jag är ju verkligen känslomänniska. Det är väldigt lätt för att gråta och jag går lite så här. Upp och ner sådär. Mm. Jag är ingen människa som armbågar mig fram sådär. Mm. Faktiskt. Som man har läst så många gånger att man behöver vara i den här branschen. Men det, jag tycker inte att jag har varit det. Men man kommer kanske längre då. Jag vet. Ännu längre. Kan man komma längre då? Nej, det kan man kanske inte. I would bring you flowers in the morning. Wild roses when the sun begins to shine. Winter fruits and summer wine. Sweet perfume and columbine. If I thought you'd ever change your mind. If I thought you'd ever change your mind. En av de låtarna som är naknast på plattan är Sometimes When I'm Dreaming. Ja, det är en liten favorit, ja. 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 Berätta om den låten. Det var Art Garfunkel som gjorde den och jag trodde väldigt länge att det var han som hade skrivit den också. Och den fångade mig verkligen så där med dels melodin och sen texten som är enormt bra. But I wake up screaming. Ibland kan det ju vara så här att någonting är väldigt helt, alltså att musiken och texten hör samman. Det är precis som att det är skrivet precis på samma gång så. Och det är väl en sån. Och sen så när vi började undersöka så nej, det var ju inte han som hade skrivit den, utan det är en engelsman som heter Mike Batt. Otroligt ledsam låt. Ja, och återigen. Ja. Typiskt att jag fastnar för den då liksom. Ja. Jag blir kär på riktigt först när jag drömmer. Ja, eller i just drömmen. Det. Ja, just det. Ja. Ja. Finns lycklig kärlek då? Ska vi ta det? Kärlek ska ju vara lycklig, men den är ju tyvärr inte det. Alltid. Det finns ju en väldigt stor olycklig bit i kärlek, tyvärr. Mm. Så den som finner lyckan och kärleken, den är ju att gratulera och som kan få det att vara hållbart också. Men jag tror att det gäller att jobba på den. Men där kan man ju ha en längtan. Man kan ju alltid drömma. Ja,
Det ska man få göra också. Och en längtan. Jo, det är fint att man kan ha det. Kan du ha det? Ja. Det kan jag. Hur viktigt är det vad andra tycker? Det blir mindre och mindre viktigt ju äldre man blir, tycker jag. För att någonstans så känner man, jag vill vara mig själv bara. Jag vill inte hela tiden gå och tänka på vad den eller den tycker om mig. Och så. Kan man träna upp sitt självförtroende? Jag tror att man kan göra det och man tror att man ska göra det också. Har du gjort det? Eller har du alltid haft? Eller har du gott självförtroende? Vad tycker du? Jag blir ganska lätt... Jag tar ganska lätt åt mig av kritik och sånt där. Och speciellt när det kommer på så här obefogad kritik. Jag tycker att jag vet bäst själv hur jag ska göra. Så klampa inte in på mitt område liksom. Mm. Men jag har inte bra självförtroende vad det gäller mig själv och att stå på scenen och att göra... Jag är lite osäker alltså så, på den biten. Som tillhör egentligen för att man ska kunna föra ut sitt material. Men där är jag osäker. För samtidigt så verkar du vara väldigt tydlig med vad du vill själv. Ja, jag vet nog vad jag vill, men jag har svårt att uttrycka det sådär liksom. Mm. Så med gester och så. Jag känner mig lätt stel sådär. Mm. Men kan man träna upp det då? Ja, det tror jag man kan. Mm. Om jag satt och gjorde intervjuer varje dag så här så skulle jag ju säkert lossna enormt om en vecka. Då skulle jag bli riktigt, riktigt rolig kanske, va? Ja, men... Är du inte rätt kul som det är? Jo, va? Kanske ibland. Ja. Ska du ha en snus?
Det är nog den roligaste intervju jag har gjort i alla fall.